Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag tänkte jag spela lite spel. Jag kom in i samma som du. Idag tänkte jag spela ett litet spel som jag aldrig har spelat förut. Så jag undrar verkligen vad det är för spel. Det är en tjockis in i min bas. Okej. Die, fast man kan inte döda varandra. Okej, du måste ju spåna fram gubbar. Tryck Nej men där. sluta skaka! Men tryck på Nej men jag bryr mig inte. Men han är Du skakar hela tiden. Men tryck på stjärnan så att du kan fortsätta utan att behöva attackera. Gör ett imperium. Du bara haggar ju dig. Nubb! Älg. Och Jävlar. alla mina soldater står Ah! runt Jag dog. Jag kan hämnas din död, jag ser vad du dog. Det är 3 stycken gubbar mot en patrusk. Fast jag har en drake! Jag har en drake! Oh yeah! Jag har en drake! Var är min medhjälpare? Du måste equippa den också. Det är 5 personer mot en. Jag dör! Jag dog. Där. Och sen ljus. Men sluta skaka stolen! Tryck på is. Men du behöver inte visa vad det står. Tryck på is. Men Ise. varför måste jag det? För att då så måste du trycka den på Hero 8. På 8. Så kommer han hjälpa dig. Sen så levlar du har 0% XP. Den kostar inget. Jag möter en drage. Jaha, jag möter en jävla Big Mama. Ja men draken är värre. Fjorens, jag fick tydligen 2 av mina medlemmar. Nej! Jag kan döda en helt ensam. X-Might. Jag håller på att döda en helt Jag ensam. var så nära på att döda Jag vet en glitch. Jag vill bara döda han. Jag kommer hit, ska spukta. Nu. Egentligen så är det du som är nybörjare. Nu har jag 170 cash. Och sen kommer knighten som tutar ner asmycket och försöker döda mig. Och sen kommer värsta imperiumet. Alla mina heroes är på det. Ja! Alla de är mina heroes. Jag vet en normal knight. Bam. Jag vet 2 normala knights. Jag vet 12 soldater. Hero, nu flyger mina heroes dödar. Jag följer efter min armé. Du har en drake. Detta är min bästa. Åh fan, har du en drake? Du har Min en bästa är skitstark. Level 10. Kostar inte kistan något? Jo, Nej. 125 där. Men i början kanske. Fick jag en till? Det kostar. Nej, kolla jag förlorar inget. Men det är bara för att man ska få lite saker. Nu. Dogge! Jag har inte Dogge. Oh. Han är din bästa. Vänta, va? Jag får. Dogge är din bästa. Bra där, min soldat. Ta han då. Jag kan döda min soldat. Så. Jag ser din lilla alien slåss. Men jag får... Oj, jag dansar med ett svärd i luften. Stannar när jag dansar. Yeah. Vad har vi min bas nu då? Jag behöver klippa lite skit här. Ja, det är skit också. Ja, jag vet. Just Sluta skaka stolen. 2. I know, right? Vänta. Tryck på den alien. Den gråa. Och Den är den bättre. gröna. Den är gröna. bättre. Men Ja, men det är inte det. Man måste... den gröna är mycket bättre och den är mycket bättre. Tyda. Den ska du ha. För just nu har du bara plats med 3. Yeah, chapoulé. Kom igen hund. Attackera dem hund. Jag hjälper dig. Ja, vi fick han. Ta han.
Nej. Det vill jag pajsko. Assassin polis. Kan vi ta dem här? Hammare! Jag kommer ut! You don't Vem gör die. heroes? Tryck på Q så använder du ut den. Jävlar. Ha. Men jag använder ju inte den. Ja, men den one-shotar inte. Nej, den gör... Nej! Den hans hittrar på liv. 8 skada. Den var så nära. Det ska inte vara någon. Den var så nära döden. Gör en drake. Så. Nej, han är var helt så ensam mot en armé. Nu kommer min lilla... Nu kommer det 3 stycken i min... Nej, Skip. 2. Jag fick jävla mördare. Jag dör! Jag dör! Jag har bara rött liv. Jag dör! Jag dör! You die, you die. Jag dör! Jag klarade mig. Mot en hel klunga. Kolla vad jag fick, Helgi. Jag fick allt det här. Titta. Grattis, jag har raderat en massa. Vad ska jag ha? Den där är asbra. Den? Ja. Ja. Vad ska jag ha den mot? Istället för... Ettan. Hero 1. Sen har vi ninjan. Som är sämre. Men vad fan. Den. Istället för en Hero 3. Så. För Nu de kör är vi. rare stark. Känna. Du är mycket snabbare än mig. Vänta. Vänta på mig! Jag är mycket starkare än dig för jag har köpt saker. Ja. Jag är en drake. Jag är en drake, Liam. Så ifall du ser mig mot 3 pers då så är, och en drake, då så är det jag. Okej. Så är det massa av mina kloner också. Du. Går du? Jag ser dig. Du är 2 stycken. Aj, aj, aj. Jag hade haft ihjäl dem nu. Hej mannen! Ah, I'm gonna save you! thanks! Fast jag har aslite liv. Det var dumt. Det var dumt. Jag hade Du, mitt liv! Jag hade så pyttelite mer när jag attackerade dem. Nej. Faktiskt hade jag det. Vilken level är 3? Jag vill gå upp i level 10. Boom, boom. I'm Vem coming har maxat to ner save you! Jag har maxat nedervåningen. Okej. I vad? För pengar. Du kan köpa så att du blir starkare. Liam. Men jag köpte bok i år. Det sista jag gjorde. På nedervåningen. Vilken våning? Ja, det finns en nedervåning och uppvåning. Om 346 sekunder, skitlångsamma sekunder, så kommer det en boss. Ja. Ser du det? Det står i mitten. Aj. Under diamanten. Och det är jag visst 2 stycken. Jag och min drake attackerar. Jag är sämst i världen. Vad bygger man upp sig? Hur bygger man? Där ser jag vad jag gör nu. Boom! Gött där. Den röda gör så att du dödar enklare. Alltså det är kill. Den. Och det sista. Gör allting man kan ta. Boom, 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 Jag boom. paus på den. Men jag är bättre. Ska du döda eller då? Det var 2v2 jag vann. Skakapa. Jag är bra rapper. Skakala. Och choklad. Skakala. Vad är det för att? Jag knockbackar dig. Noob. Jag attackerar Jag attackerade en Run. yxgubbe och jag fick... Jag har en skitliten kniv och får ihjäl knife och allt. Vad var tiden? Tiden, du måste därifrån så står det siffror. Under diamanten. Där. De är jättesnabba. Nej, det var de inte.
Men Det är bra. Fuck, nu känner jag allt. faktiskt... Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Ser min lilla kniv? Akta rygg! Ja, jag ser. Jag kan också kolla på din data. Ifall det bara är tips. Okej, jag ska använda min ult. Ifall jag kan få den redo. Nu jävlar. Boom! Jag är stark. Kan du fatta det? Fatta? Nej. Du kan inte döda mig. Jag kan inte uttala ditt namn. Men jag kan också döda dig. Där för pyttelite kniv och dödar allting i min väg. Jag ser dig. Du dör. Ja, jag vet. Jag räddar dig. I don't care. För att du är död. Jag dör. Ja, det här, jag såg att videon blev lite lång så det här var tyvärr allt för den här videon. Men om ni vill se fortsättningen av den här tycoonen så skriv i kommentarerna om ni vill veta namnet på den. Så kan jag skriva det. Så och likea den ifall ni vill se en del så. Hejdå!